hemma så. Men har inte, kan inte du spela någonting så länge? Ja, men jag har gjort en låt, så för länge sedan. Den heter Dasslåten. Har du det? Sen jag spelade den för att höra. Och då gjorde jag det för Ingrid. Och hon blev alldeles... Så när Gunde kom hem och sa, nu ska du lyssna på Benny här. För han har gjort en görbra låt. Hör nu. Och så sjöng han. Ja, det var lite kontrast. Dasslåten, ja. Ja, att det börjar på något sätt. Det måste ju få göra. Så han lyssnade på den där och sa, ja men jag har också skrivit en sån där, sa han. Och så rotade han i chiffonierlådan och hittade den där. Men den var ju inte bra, din är mycket bättre, sa han. Så den får vi ta nästa gång. Det kommer, fortsättning följer. Men samtidigt är det ju kontraster som är roliga. Jag tror Gunde berättade någon historia för mig i alla fall. Han sa det att det var översvämning här uppe en gång. Det var så väldig översvämning så det... Fanns någon abborre i Åtfälla och sån, och det var ju bra. Det var ju en bra översvämning. Och ifrån det till det jordiska, till den här tysta skyar som de sjunger mycket på begravning och frikyrka. Men jag vet ju om du sa det, att det är konstigt. Jag skrev den där någon gång 50-60-talet och först nu är det de spelar den, och det gör väl vi också då. Och sen har vi en avslutningslåt kvar då. Som vet Gunde sa, jag kommer inte ifrån den. Och det är Tiggaren, och det ska Benny berätta en del om. Men jag fick spela den med Gunde i Brattfors. Och då sa han att vi börjar liksom med första stycket och sen följer du mig bara. Och så gjorde jag det. Då sa han, det är ju bra att ha en präst som spelar åt sig, tyckte han. Det var ju mer på skoj, men det blev så där på något sätt. Men först Tysta skyar, jag tror Benny har något om den. Och sen har Benny något att berätta om Tiggaren också. Och så, med det tackar vi för oss. Tysta skyar. Jag är osäker på det, men... Det är begravningen mycket där. Ja, den han sa ju det själv. Det finns en låt som alla vill ha när de ska begravas. Det är att jag ska gå genom tysta skyar. Och den är ju fin. Annars så sjöng han faktiskt. Han tyckte om att sjunga den där. Jag har den hemma ibland. Så, i och med att vi bytte grejer. Alltså. Så kom han ner ibland och då visste han att det hängde en aria på väggen, för då var den gitarren han hade bytt till mig. Så han tyckte det var så bra att det fanns en bra gitarr där nere också. Han hade två arier. Den ena hade han själv, den andra hade jag då. Jag funnit min faders ljus.
Jag ska klappa sakta på porten där ingen mer går ut, och jag ska sjunga av glädje som jag aldrig sjöng förut. Ja, tidigare.